Jag tänkte vi skulle ta och pröva på det här med att hantera funktioner och sånt där. Vi ska göra en liten större grej nu. Det finns eh, sorteringsalgoritmer som är vanliga och de finns de som är väldigt vanliga. Jag tänkte vi skulle ta och göra vår egen implementation av en sorteringsalgoritm som heter sort. Så vi gör oss en ny projekt och en ny fil och börja skriva det här som vi alltid skriver in. Så. En sorteringsalgoritm, då tänker vi oss att vi har en array och i den här arrayen så har vi siffror. Det vi önskar är att de här siffrorna ska hamna i ordning. Så om vi tänker oss att vi tar och skapar en array med lite slumptal i och så tar vi det helt enkelt därifrån. Eh, vi ska slumpa tal i en array så vi lär ju behöva den här random. Vi gör oss vår egen instans av den där som vi kallar för rand. Och det är en new random. Och efter det där så vill vi ha en array. Vi kan väl använda short arrayer i det här fallet. Jag kallar den för my array. Och det är en new short array. Storleken på den där ska vara size, stycken stor. Och sen så vill vi fylla en array med en slumptal. Det gör vi i en for-loop eftersom vi vet hur många stycken det är. Sådär. Vi tar och fyller My Array på platsen i med rand.next och här vill vi ha att det ska slumpas mellan något min och något maxvärde. På det där sättet så har vi då lyckats att fylla i det där. Nu är det ju en del saker som vi fattas här så vi tar väl och deklarerar in size till låt oss säga tio stycken. Och eh, vi kan väl ta... Vi tar då deklarerar min som noll. Max som 100 Så Där ska vi inte ha, min. ska Det min. Där. Den gör korrekt. Eller vad säger man? Sådär. Inte konstigt size of heller. Det blev fel på ungefär alla ställen jag skrev. Sådär. Nu har vi gjort en, en array. Så vi har vår array här. Vi har fyllt den med slumptal. Och eftersom jag vet om att random.next ger mig integers så får jag tvinga de här integerserna att vara helt, eller att vara shortar på det här sättet. Vi kan väl ta och skriva ut den där arrayen. Den heter My Array. Tänkte att vi tar och skriver ut den före vi har sorterat den och sen skriver ut den efteråt också. För sorteringen. Den är size stor så vi ska loopa upp till size. Och det vi vill göra är att skriva ut eh, My array. Positionen. Här och så har vi såna. Nolla. Är lika med och så tar vi och fyller i själva siffran där som vi har. Så Fyller i är ett och my-array på position i. där om Vi tar och provkör det där. Kan vi se om vi är på banan än så länge. Jajamensan. Arrayen före sortering och här har vi platserna 0 till och med 9 som vi har skrivit ut. Men Hela poängen var ju att vi vill ju sortera det där. Så jag vill skicka min array till en funktion som ska heta My Bubble Sort. Och den ska helt enkelt sortera den här My array. Och sen efter vi har sorterat så tar vi och skriver ut den igen. Det är ju det där jag vill åstadkomma liksom. Så My Array Efter sortering, hur ska då den se ut? Jag tar, och tar bort det där svenska tecknet också så vi får lite vackrare utskrift. Så, vi vill göra funktionen My sort, som helt enkelt ska bubble sortera någonting. Om vi tänker oss att eh, vi har en array som ser ut på det där sättet innehållande till exempel talen 5, 1, 2 och 4. Och Det är en sån där array nu som jag vill använda Bubble sort för att sortera. Så där har vi liksom en liten bild på vad det är för något som vi försöker åstadkomma. Vi försöker att få till så att när vi är klara med den här sorteringen så är ordningen 1, 2, 4, 5 på de här elementen. Vi vill se till att på något sätt sortera de här elementen och sortera Det kan man göra på tusen olika sätt och vi kommer idag att använda ett sätt som heter just Bubble Sort. Så dags att skriva funktionen Static Void Bubble Sort Bubble Sort skall som indata på en short array. Vi kan kalla den för arr exempelvis. Och det vi ska göra är alltså att implementera den här bu bubbelsorteringen. Så hur gör vi det då? Jo, vi tänker oss att vi går igenom arrayen och jämför tal med talet bredvid hela tiden. Så om vi börjar här så jämför vi femman med ettan. Och om femman och ettan ligger i rätt ordning så gör vi ingenting. Men om de som i det här fallet ligger i fel ordning så byter vi plats på dem. Vi går liksom igenom Arrayen. och för att göra det där så behöver vi, för att häpna, en For loop Så vi gör en For loop och den här For loopen vi kan använda lite refaktorering för att jag vill inte använda namnet i på den här. Jag använder namnet walker istället för att den ska liksom walka igenom, inte woka, den ska walka igenom den här arrayen från början till slut. Och det den ska göra är att i varje gång som den liksom går igenom arrayen... Och då faktorerar om den där till Sorter. I varje gång som vi går igenom den här arrayen så ska vi ha en inre loop. Och den här inre loopen ska se till att jämföra två liggande element med varandra. Vi skulle kunna skriva size här när jag tänker efter men vi kan väl använda lite kunskaper om arrayer för att det är ju en array som vi faktiskt håller på med. Så vi kan väl fråga arrayen hur stor den är istället. Så istället för size så skriver vi arr.länk. Den yttre loopen, eller rättare sagt den här sorteraren, den ska ju jämföra femman med ettan, ettan med tvåan, tvåan med fyran så att säga. Så den ska ju liksom inte gå hela vägen bort till höger om vi säger så. Den ska sluta ett steg före. Annars så går vi ju utanför arrayen så R-längd minus ett behöver ju den där gå till. Det vi ska göra när vi går igenom den här är ju att kontrollera om saker och ting ligger i rätt ordning eller inte. Vi ska jämföra femman med ettan om vi börjar där. Jämföra, det känner vi igen va? Vi ska ha en if-sats som löser det där. Vi ska jämföra någonting som ligger på en viss plats med det som ligger på platsen bredvid. För att plocka ut, om vi tittar på bilden, för att plocka ut femman i det här fallet då behöver vi gå in i våran array på platsen där vi är för tillfället och den platsen heter ju Sorter. Om innehållet i den där är större än innehållet i nästa, det vill säga R, Sorter, R -sorter plus 1. För om vi har de här två som vi jämför så heter ju den ena R, Sorter. Det är där vi har femman nu så att säga. Nästa heter r-sorter plus ett, alltså positionen där vi har femman och så plussar vi på en etta. Så Det blir nästa position där vi har talet ett. Om de ligger där så behöver vi byta plats på dem. Och Hur gör vi då för att byta plats på två element? Om vi tittar på bilden här. Vi ska nu byta plats på femman och på ettan. För att byta plats på de där två elementen så inför vi en tempvariabel. Det vi gör är att vi tar ettan och kopierar upp till den här tempvariabeln. Det blir steg nummer ett. Steg nummer två, för nu har vi sparat undan den här ettan som låg där. Steg nummer två. Vi kopierar femman till den här andra positionen som den har. Och steg nummer tre slutligen då. Vi kopierar ner vår tempvariabel. och På det sättet så har vi då i tre steg bytt plats på de här två. För att kunna byta plats på dem så behöver vi någonstans och temporär lagra den här variabeln vi har. Så vi gör oss en liten variabel av typen short som vi kallar för temp. Den ska vi ju lagra våran temporära variabel i. Så nu gör vi precis det som vi sa. Det vi sa var att vi, om vi backar lite, i steg nummer ett kopierar upp R-sorter position eller R Sorter plus 1. Kopiera den till tempen. Så vi tar väl och gör det och säger att temp är lika med R Sorter och plus 1 för det är den högre av de två som vi ska ändra. Det var steg nummer ett. Steg nummer två. Vi kopierar det som finns på positionen ar-sorter kopierar vi till ar-sorter plus +1. Vi tar väl och skriver det där. ArSorter plus 1 Lika med R -sorter. Och Steg nummer tre. Där har vi steg nummer tre. Det nummer tre var att vi tar våran temp variabel och lägger tillbaka på positionen R Sorter. Så vi tar väl och skriver det där också. R Sorter är lika med temp. De här looparna, walker och sorter-looparna, de, de går helt enkelt igenom hela den här arrayen. Och varje gång som vi ser att två saker lägger på fel ordning så byter vi helt enkelt plats på dem. Jag tror att MyBubbleSort Sort gör precis det som vi hade hoppats att den ska göra. Så för att ta en liten recap då. Vi gör en array, fyller arrayen med lite slumpvärden, skriver ut den, använder den här funktionen MyBubbleSort för att sortera och sen skriver vi ut den efter det har blivit dags för sortering. Jag vågar knappt trycka på prova-knappen. Det här är ju så spännande om det funkar eller inte. Vi tittar. Arrayen före sortering. Här ligger talerna. Yes. Och sen arrayen efter vi har sorterat den. 30, 52, 54, 61. Alla de här talen ligger sorterade i rätt ordning och vi har lyckats med bedriften att göra en bubble sort. Hurra!